Bara bing, bara boom. Det har också landat på Trollbodas kulle. Stå här just nu på Trollbodaskolan i Hässelby med klass 7C. Jag har precis haft en föreläsning om framtiden och jag har försökt inspirera de här killarna och tjejerna om hur det är att leva det livet jag gör. Och jag tror att de har någonting att säga till er. Till er också! Sitter just nu och käkar godis. Ja, det är skitkul. Vi sitter här i skolan, Trollbodaskolan i Hässelby. Och det är massa kids som springer utanför. Och så tittar de in och börjar typ flina och fnissa. Det är kul att se, jag är inte så van med det. Hörru, du får höra av dig. Du får skriva när jag kommer efter varför. Vad jag ska. Klass 7A har någonting att säga. Tider också! Grymast. Chilla bro! Vet du hur många gånger har du kramat här? Ska ni vara med? Ni får vara med om ni vill. Jag kan ta bild med er sen. Nu här i typ lärarrummet och det är fullt med elever utanför som vill komma in. Jag står här på Trollbodaskolan i Hässelby och med mig har jag klass 7B! Jag har varit här och snackat lite om mitt och Anthonys liv. Försökt inspirera så mycket som det går. Jag hoppas att de har tagit åt sig. Men jag tror att klass 7B har någonting att säga. Tinder också! Så du gör en sak, det finns 2 miljoner personer. Iranien på den, vi ska lägga. Hej Engla, hoppas allt är bra. Alex här. Kul att du ville lyssna på mig idag. Vi kanske hörs. Felicia. Det var en ambulans och eller en ambulans för grej. Och kurator och sen en mamma. Fast ni var bäst. Ja. Ni var mest inspirerade att lyssna på. Varför var vi mest inspirerade? Det var roligt och det var så här någonting som alltså, ni pratade och det så här. Det var något som vi så här tyckte var intressant. Under ena föreläsningen så fick jag en lapp från en av tjejerna. Jag har inte läst vad det är så tänkte jag ska kolla lite vad hon har skrivit. Åh, shit. Jesus Amalia, säger jag. Herregud. Ni orkar, grabbar. Och sen även på den här sidan. Nej, men fan vad gulliga de är. Shit. Ping pong. Right, vi har ju haft en Instagram-tävling om att få min keps. Och ni har varit jättegrymma och jag tar åt mig verkligen av allt ni skriver. Det har varit verkligen superfint. Och jag är skitglad att få vara här. Och tyvärr så är det ju bara, det är bara en keps och jag kan bara ge den till en. Jag vill ge till alla. Framtiden kanske? Framtiden. Jag ska se till att komma tillbaka. Så får jag komma med fler kepsar. Vi har utsett en vinnare. Och... Vad ska vi ha för motivering till den? Alltså så här, det var jättesvårt att välja för att det var jättemånga som hade gjort jättefina bilder och skrivit bra texter. Men jag tyckte det var en som hade liksom lagt ner typ tid och själ i bilden och skrivit en bra, jättefin text. Och den personen är en tjej. Jag lovar, jag kommer tillbaka, du ska få henne också. Och hon heter... Emma. Jag visste det. Nej! Emma, det står i planen! Släpp på dig kepsen. This is
varit här i Trollboda skolan i Hässelby och jag lottade ut en keps till en tjej som hade skrivit en jättefin text och taggat mig en bild. Hon heter Emma. Du är skitgullig, ge mig en kram. Tack så jättemycket Trollboda skolan för att jag har fått komma hit och snackat med er och ni är underbara. Jag önskar er all lycka och kom ihåg, sprid kärlek, inte näthat. Så hörs vi. Kanske kommer tillbaka. Ha det bra. Ciao.